Fy faen, sjekk ut her, folkens. Har du rabies, eller hva? De tror de har en ung som har angrepet og tatt livet av en lokal ungdom. Ulvdrap, ikke minst. Vi har med et blodtørstigt odjur att göra som måste stoppas för smitt brer om sig. Jag vet inte vad du tror du håller på med här. En ung flicka är dräpt. Och du kommer hit och pratar om varulvar och vandrarhistorier. Varulven, jag går med lös här i Nybro. Det är ingen vandrarhistoria.